passerat över 11 100 och lite till i antalet åkare och nått dit sådär 11 timmar och någon minut. Ja, och Anders, du får rycka in lite och få fram lite folk bakåt eller framåt beroende på vilket språk vi tar. Ja. Ja, vi säger så här då, för alla åkare, var snälla och fortsätt lite framåt. Fortsätt med skidspetsarna och i den riktning ni kom in under målet. Fortsätt framåt så vi inte blir överkörda här. Vi säger grattis till Patrik Edinge, Nyköping. Magnus Eklund, Västerhaninge, Cecilia Borgman, Finland. Välkommen till Mora och målgång i 2015 års val. Vi har passerat över 11 100 och lite till i antalet åkare. Och nått dit sådär 11 timmar och någon minut. Ja, och Anders, du får rycka in lite och få fram lite folk bakåt eller framåt beroende på vilket språk vi tar. Ja. Ja, vi säger så här då. För alla åkare, var snälla och fortsätt lite framåt. Fortsätt med skidspetsarna och i den riktning ni kom in under målet. Fortsätt framåt så vi inte blir